Pika pi. Kanske lite en mot en. Kanske. Okej, okay, då kör vi tre mot en också. Nej, tre. Alla mot alla. Men. Jäklar. Var det visst? Ja, det var samma som då. Det tog tid innan jag kunde hoppa. Fokus D. Åh, oh, meteor recovery! Fast du kan inte lite recovery. Där var det roligt. Jag försökte att täcka det. Jag fick helt tid. Ajajaj, det börjar göra ont det här. Nej! Ja! Nej! Oj, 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 oj! Pernilla på den! Vackert. Åh! Nej, jag offrar dig! Det var roligt!